här är ju bara, jag tänkte visa lite livstecken ifrån mig själv här. Och så tänker jag att jag kommer nog ladda upp en video rätt så omgående efter här. Hopp. Hallå på er. Jag vet, jag sa att jag skulle komma tillbaka rätt så kvickt i förra videon. Jag klippte nog in det innan. Här, idag är jag ute och går med röjsågen. Eller på eftermiddagen i alla fall. Röjer fram den här gatan. Den har inte varit använd på många år, så att säga. Det är vittlinna här inne. Till vänster. Den här gatan har varit helt igenväxt. Jag eldade lite här i lördags ifrån där Torpgatan, som den heter. Vi kallar ju den här Torpgatan också, för den går ju från Torp. Jag vet att vissa i Torp kallar den Albygatan, i och med att den går till Skarp-Alby. Men den har ju inte använts på många år. Helt igenväxt, så här eldar jag lite i lördags fram till den oxlen där ungefär, som ni ser där framme. Och sen gick jag och klippte med saxen, för jag fick inte röjsågen att fungera redigt där i lördags. Så att då blev det inte så mycket gjort. Och jag är inte riktigt färdig, som ni ser här, lite som jag måste ta med motorsågen. Lite grovt. Och det här är ju en nyponodling. I Torp då. Nej, som sagt, så idag har jag ju eldat härifrån och bortåt. Och så har jag ju gått med röjsågen. En RS40, inte en aning om hur gammal den är. Och det har jag ju använt en sån här multiklinga, för ni ser där. Som jag har slipat kanterna på, vi brukar använda den. Ibland här brukar fungera rätt så bra till sånt här smått. Och det kanske ni noterar att jag inte sitter något skydd på röjsågen, och det har gått sönder, så att det är därför. Men tar man det lite försiktigt? Nej, jag har röjt fram till det här grindhålet här. Som ska breddas. Vi ska ta bort den här metern här lite. Och det får man göra innan ni frågar. Man får bredda ett grindhål, man får öppna ett grindhål mellan bitar också. Och det är för att gödseltunnan ska kunna köra det här hålet istället för att gå in på, som det är nu, så får han ju gå in på de vittlinjerna där borta. Och så finns ett hål där nere. Fun fact. Den här biten, skarpan här, och Arabien som det kallas, det betet där nere. Det kallades så av den äldre generationen som ägde den här gården. För att det låg så långt bort ifrån byn. De körde ner korna här och mjölkade på sommaren. Det här är egentligen gåv i socken. Det här är tillköpt från Torp. Och sen är sockengränsen flyttad. Förr så gjorde de det, idag gör de inte det. De flyttar inte sockengränsen idag. Men förr gjorde de det. Och varför har vi inte öppnat det förut? Ja, det kan ju bero på att vi har köpt den här gården i år. Granngården här. Den har varit utarrenderad till Torp. Ja, det är säkert. Men ja, det måste vara med en 30-40 år. Vi har ju arrenderat det som ligger nere i byn från den här gården. Men nu har vi köpt till den här gården. När han där uppe i Torp sa upp arrendet. Så att nu äger vi ju här, och sen är det nästa två vittlinnar. Och sen går det hela vägen upp till skolan. Jag vet inte om ni ser skolan där uppe. Den vita sporthallen kanske ni ser här. Den är så pass stor. Men upp till de tallarna där. Går hela det flaket här. Är ju tillköpt. Och det är ju grindhål ifrån vår vittlinna in på nästa vittlinna. På granngårdens vittlinna. Så man kan ju ta sig in det hålet. Som sagt. Skarpan och det betet där nere är tillköpt ifrån Torp. Däremot de andra bitarna har suttit ihop med den här gården. Fram till för 261 år sedan. För då delades gårdarna. Våra gårdar var en och samma förut.
Men sen, man kan kalla det lite hemgifte. Att den här gårdens, det där, följde med när de gifte sig där mellan gårdarna. Som jag har förstått det. Och som jag har förstått det så var det bara skarpan och betet som inte var med då. Eller det vet jag, för det där är köpt på, kan det vara köpt på 60-talet kanske? Ja, jag är lite osäker där. Nej, så att nu har vi ju utökat gården en hel del, kan vi säga, arealmässigt. Och det känns ju skönt. Och sen, vi gränsar ju mot allt det där. Så det är ju rätt så logiskt att man är intresserad när granngården säljs. Nej, så det är därför jag rör upp den här gatan. Jag tror den är tillräckligt bra för tunnan. Eventuellt får jag ta ner det trädet. Det är väl kanske inte mycket att ha. Oxlen där ska jag inte ta ner, men jag får ju ta några grejer på. Men det här, jag vet inte om det är någonting att spara eller om man bara ska såga ner. Att jag får se här sen. Nyponbusken där ska vi bort och sen. Som sagt har jag lite kvar här. Det var lite jobbigt att gå med röjsågen här, märkte jag. I och med att det inte hade brunnit här. Det togs inte här. Det var lite för grönt. Ni ser, det är grönt i botten här. Och det är ju lite anledningen för att jag eldar innan jag röjer. För att då är det lättare att röja, tycker jag. Du ser lite bättre. Sen blir det ju aldrig riktigt snyggt, tycker jag, när man röjer med röjsåg. Det blir lite så här stubba här. Lite beroende på hur duktig man är. Jag är inte lika erfaren som Kalle till exempel. Men sånt här jobb är väl inte så jäkla komplicerat, så att säga. Och där, oxeln här, de här grejerna jag sågat ner där. Motorsågen fungerar ju inte riktigt som den ska. Jag har köpt med en sån här grensax. Men det går det också. Det är en sån där effektivare av vad man tror. När man bara hugger tag och så sågar till 2-3 tag så är du rätt igenom. Lite beroende på vad det är för träd också. Och sen drar han ju ingen bensin. Den är ju dyr nu för tiden. Så att det är... Nej, fy fasiken, klockan är nästan 3 här. Jag skulle bara hoppa in för att ni inte ska bli ledsna att jag inte spelar in någon video här. Så att säga, den är över 3. Så det är ju kaffe. Ni ser ju att det är lite stubbar här kanske. Och om man ser här. Det här är ju inte jättefarligt, såna här. De viker sig för däcken på maskinen. Ja, det är ju ingen större risk att en sån där går upp ett däck eller så. Och sen är ju meningen att jag ska fortsätta röja här. Gatan fortsätter ju som sagt rätt fram här. Här ser ni att jag har brunnit lite grann i alla fall. I gräset. Så nu ska vi se att jag tar mig fram här utan att slita ut sladden till micken. För då blir ni ledsna när ni inte hör mig. Här är det lite mindre med buskar. Nej, så har vi ju våran vittlinna här. Så att säga. Och en grind. Och sen går det en väg här egentligen. Jag har ju hela tiden slagit på vägen, så ni ser ju inte den riktigt. Och så är det ett grindhål där nere. Och sedan är det ett grindhål till in till den vittlinna där borta. Så är det. Nej. Nu ska jag som sagt vara hemåt. Dricka kaffe. Och så är det mjölkning och grej. Sen tänkte jag kanske hinna med och handla lite mat ikväll. Jag får se hur mycket klockan blir. Så att ni får väl som vanligt prenumerera, gilla, kommentera och dela. Så ska jag ta och slänga i grejerna i lastmaskinskopan och rulla hemåt.